Vi konstaterar att matchens deklaration är borta och att Storbritta Fondom är VM-bästa i Italien. VM-guld, berätta! Ja, det känns skitkul alltså, att få spela så här mot Tagen och ta tredje vinster för året mot dem. Men speciellt kul att det är nu i en DM-final. Vad kan du berätta om matchen? Alltså, jag tycker vi gör en bra inledning. Leder tidigt i första liksom. Tar tidigt ledningsmål som gör att vi blir trygga. Men vi har vissa perioder där vi gör det sämre. Jag tycker ändå vi gör en godkänd match. Och vad tycker du om din egen insats? Gjorde några fina räddningar? Ja, jo, det var kul att få vara tillbaka. Det var ett tag sedan och ja, jag var nöjd idag. Och vad väntar där framöver? Ja, i helgen är det sista JAS-matchen och även D3 och D1. Så nu är det bara att knyta ihop säcken och försöka göra det bästa. Och sen kvalet till innebandyfesten är det vi ser mest fram emot. Vad är målet nu? Ja, guld innebandyfesten och både ta hem D3 och D1. Så vinst i alla sista nu. Det låter bra, tack så mycket. Tack.